Och då har hon alltså skrivit till personer som har ifrågasatt henne att deras föräldrar har smutsiga fitter och är äckliga. Och hon har även så här, privat i konversationen hotat dem och skrivit liksom att ja, men fråga din idol Joakim Lundell vad som hände under hans uppväxt. Hörni, igår hände någonting som fick mig att nypa mig i armen en, två gånger bara för att se ifall jag drömmer. Eller om alltså wow. Jag trodde inte mina ögon och helt ärligt så har jag fortfarande svårt att ta till mig det här. En skribent på Nyheter 24 hamnade igår i bråk med några av Joakim Lundells följare efter att den här skribenten hade publicerat en artikel om Jonas storytime. Hon gick så långt att hon bad Joakims följare knulla deras mammor och hon passade även på att håna Joakims liv och uppväxt som är fylld av våldtäkt, psykisk misshandel och en mamma som lämnar bort sin son i alldeles för ung ålder. Men för att ni ska få en bättre bild av det här så tar vi allting från början. Jonna Lundell gjorde en storytime där hon berättade om en incident som hände 2013. Jocke och Jonna bodde då hos Jonnas mamma. Hennes mamma hade fått diabetes men visste inte om det vid den här tidpunkten. Så de hade det ganska jobbigt hemma eftersom att Jonna kände sig väldigt trött för att hon gick i skolan. Hon drog det tunga lastet med att hon lagade mat, hon tvättade, hon städade. Hon gjorde allting som man bör göra för att ett hem ska liksom var fint och fräscht. Jocke hade också det tufft på den här tiden eftersom att han kämpade otroligt hårt med sin YouTube-kanal som inte riktigt hade tagit fart vid den här tiden. Så en dag knackade det på dörren, Jonna öppnar, där står polisen och de undrar om hon känner till att det har varit en del spring fram och tillbaka i källaren och självklart har ju Jonna sprungit fram och tillbaka eftersom hon tvättade väldigt mycket. Vi rullar ett litet klipp från storytimen. Jag började bara bli nervösare och nervösare och de bara lyser mig i ögonen och håller på och de bara: har du tagit tjack? Jag bara, vad? Har du tagit tjack? Nej, vad är det? Men det här var inte allt som hände, för nere i källaren fick Jonna ta av sig sina kläder framför polisen för att de skulle visitera henne och kolla så att hon inte hade något knark. Rulla klippet. Och sen kommer då en tjej och då får jag gå runt hörnet med henne och sen får jag börja klä av mig. Hon får visitera mig när jag står där naken i källaren och alltså vem som helst, alltså det är som sagt 50 alltså lägenheter cirka i det där lägenhetshuset och alla har ju tillgång till källaren, så vem som helst, om det nu hade varit spring där, hade ju kunnat komma ner och där står jag naken i min källare. Alltså redan där är det så fruktansvärt kränkande. Det här var alltså en storytime från Jonas liv 2013. Ja, 2013. Ni kanske minns vad som hände när Jocke gjorde en storytime. Inom beloppet på bara ett par dagar så var han tydligen efterlyst för dubbelmord, hoppade från en balkong och flydde polisen samtidigt som var misstänkt för en mordbrand. Så Jonna är inget undantag. Nyheter 24 valde såklart att göra en artikel om Jonna Lundell och hennes storytime. Jonna Lundell tvingas klä av sig framför polisen. Så jävla rädd! Det här fick Joakim att gå i taket och han valde därför att publicera ett svar till Nyheter 24 på sin Instagram. Cute Sala! Om man uttalar det här namnet så, jag vet inte, ni får ha hänsyn när att jag kanske uttalar det fel. Cute Sala visar igen varför hon är Sveriges sämsta journalist. Det måste vara skönt att slippa skriva egna artiklar när det bara är att sno från våran YouTube-kanal. Sen vinkla det och lägga på en clickbait-rubrik som gör att vi framstår som idioter. Journalistik 2019. Jag förstår helt och hållet Jocke och Jonas frustration när tidningar tar deras storytimes och clickbaitar rubriker med nutid medan deras storytimes är dåtid. Joakim Lundell valde därför att skriva till Nyheter 24 och rikta skarp kritik på deras sätt att arbeta på. Diskussionen löd så här: skönt att sno vårat material och sen göra en clickbait och tjäna pengar på vårat arbete, va? Cute Sala Blanco. Är detta journalistik 2019? Sno all information från en video, vinkla det lite, sen sätta på en clickbait. På vilket sätt är det clickbait, anser du? Kolla igenom ditt arkiv av artiklar så är det nog ganska uppenbart. Var denna frågan ett skämt? Är osäker på om du ens är seriös nu. Joakim Lundell från Wikipedia om clickbait. Benämningen på en vilseledande eller överdriven text eller bild som kan locka folk att klicka på en länk på en webbsida. Sen har Jocke skrivit någonting här till Nyheter 24 som jag inte har
print på för de här printerna jag fått från följare. Men vi fortsätter att se vad diskussionen leder någonstans. Joakim Lundell, okej, tråkigt att du känner så. Ha en fortsatt fin dag. Nyheter 24, som om du bryr dig. Sluta spela snäll offentligt. Du skiter totalt i detta. Enda gången du kan besvara kritik är offentligt. Konstigt, du aldrig svarat på all kritik jag fört emot dig privat. Där har du aldrig vågat ha en dialog med mig. Så sluta lek något får när du är en jävla varg. Joakim Lindell, när har du skickat någonting till mig privat? Min mail är cutesala@nyheter24.se. Du är välkommen att skriva när du vill. Bara checka din inkorg på Facebook så har du en hel del där. Speciellt från händelsen du vinklade ihop mig med mina bröders åsikter. Du är en jävla orm och kommer alltid vara det. Kan du ej utföra ditt jobb korrekt så sök ett annat yrke. Många av Joakims följare bevittnade den här konversationen och det är här allting tar en helt ny vändning. Skribenten för Nyheter 24 väljer alltså att säga till hans följare att de kan ta och knulla deras mammor och hånar Joakims uppväxt. Här har ni ett litet bevis på hennes beteende. Skicka iväg ett mail till Henrik nu. Det här är alltså från en av följarna. Och jag antar att Henrik är hennes chef. Bra! Hoppas du blir av med jobbet. Hahaha. Hoppas att din mamma slutar komma när du knullar henne. Händer det något i din barndom eller? Absolut. Fråga din idol Joakim Lundell vad som hände honom. Skriver du till mig igen ska jag göra det till min livsuppgift att göra ditt liv till ett helvete. Du gömmer dig bakom ett anonymt konto. Jag kommer säga upp mig från jobbet bara för att ta reda på vem du är. Härligt att börja hota nu också. Du vill verkligen få sparken från jobbet. Varför gör du så här? Fortsätter du och eller ditt barn att skriva till mig så kopplar jag in mina advokater. Jag valde då att kontakta Joakim Lundell och fråga vad fan är det som händer. Han valde att skicka ett videoklipp till mig med ett svar. Han svarade så här. Alltså jag har precis lagt upp en video och skulle gå och lägga mig. Alltså det här är sjukaste jag varit med om. Så började jag bli bombad med så här DM som bara bam bam bam. Så tänker jag, vad fan är det nu? Och går in och så ser jag att jag har fått massa prints från människor. Som har printat från den här journalisten på Nyheter 24. Som har vinklat artiklar med mig och Jonne under en lång tid. Och då har hon alltså skrivit till personer som har ifrågasatt henne. Att deras föräldrar har smutsiga fitter och är äckliga. Och hon har även så här, privat i konversationen hotat dem och skrivit liksom att ja, men fråga din idol Joakim Lundell vad som hände under hans uppväxt. Hon vet mycket väl att jag blev utsatt för övergrepp och våld när jag var liten. Alltså det är sjukaste jag varit med om. Och kommer hon få sparken? Nej, troligen inte. För Nyheter 24 är en äcklig jävla rövslickande sekt som håller varandra bakom ryggen. De kan hänga ut kändisar för saker och vinkla dem och se dåliga ut. Och sen bakom ryggen på det så är de jävla på sig skit själva. Alltså det är helt sinnessjuk. Quetzala Blanco alltså. Puff. Du är dum i huvudet människa. Någonting är grovt allvarligt fel på dig. Och jag hoppas de här prinsen bara sprids över alla jävla människor. Bomba den här tidningen alltså. Och fråga sig att varenda artikel de lägger upp. Lägg upp printen hon har skrivit. När hon skriver att, att barns föräldrar har smutsig fitta. Alltså sinnessjukt alltså. Jag valde att kontakta den här skribenten för att få lite svar. Jag skrev så här till henne. Hej, mitt namn är Mikael och äger Sveriges största nyhetskanal på YouTube. Har du någon kommentar till dramat mellan dig och Joakim Lundell? Hur tänker du när du som skribent och ansiktet utåt för en artikel slash tidning ber läsare att de ska knulla sina mammor? Jag förväntade mig inget svar, men jag fick faktiskt ett svar och det var det mest oproffsigaste svaret jag någonsin fått. Så här skrev hon. Hejsan, min Instagram blev hackad igår kväll så det är många meddelanden som jag inte skrivit. Vet inte riktigt vad vilka du syftar på. Jag har däremot skrivit till många, mest barn, som har mordhotat mig och min familj. Att om de fortsätter att hota mig eller överhuvudtaget skriver till mig så polisanmäler jag samt kopplar in advokat. I övrigt har jag inga kommentarer kring Joakim Lundell. Att man inte bara kan stå för sitt misstag och bara be om ursäkt. Jag tror ju att allt hon skriver här om att hon har blivit hackad och skit, det är bara ren och skär bullshit. Det är bara vad jag tror. Skulle vara väldigt konstigt att hon just blev hackad igår, precis när hon hade det här bråket med Joakim Lundell. Och sen är det jävligt konstigt att hon fick tillbaka kontot så här snabbt på morgonen. Men jag vet inte, hon kanske har blivit hackad. Men jag valde att kontakta Joakim Lundell för att meddela att hon hade svarat mig och se ifall han hade någon åsikt kring hennes svar. Han svarade så här. Hur fick hon tillbaka den?
Insta tar 24 timmar innan man får hjälp och det gäller verifierade konton. Hon har omöjligt redan fått tillbaka den. Och hur hackades den ens? Varför tog de inte hennes Facebook då också, då de är under samma ägandeskap? Tog de Instagram borde de ha tagit hennes mail också. Och hon säger hon skrev vissa kommentarer. Hur kunde hon skriva dem samtidigt som hon var hackad? Bra fråga. Jag hoppas verkligen att Nyheter 24 skriver en artikel nu. En riktig jävla artikel om deras egna skribent som håller på och leker någon jävla gettobrud på sociala medier och ber folk fucking knulla sina mammor och skit. Det där är så jävla oproffsigt så det finns inte. Men de kan ju välja och braka mellan nyheter bäst fan de vill och jag tror inte att deras lilla sekt kommer att ta med den här nyheten. Därför gör jag den här nyheten så att ni kan få se vilka svin som faktiskt jobbar på den här tidningen. Jag frågade Jocke vad han tycker om den här skribenten. Kommer det bli en artikel om det här? Kommer hon få sparken? Vad tror han om konsekvenserna? Han svarade ungefär samma sak som jag gjorde i den här videon. Rulla klippet. Vet ni vad det sjukaste är? Att de kan skydda varann också. Så det blir ingen nyhet om att hon har skrivit så här. För där kan de välja att bara ta och lägga i soptunnan. Men allt jag gör kan de välja att göra en nyhet. För att den är sjukt där hur de kan försöka styra vad folk ska tycka och tänka genom att mörka det de själva gör. Alltså det är helt fucked up. Alltså, jag hoppas verkligen att folk reagerar nu och alltså kritiserar sönder henne. För det är hon värd alltså. Alltså hon är journalist och hånar folks övergrepp. Alltså snyggt jobbat alltså. Det var allt för dagens video. Jag hoppas ändå ni har tyckt om den. Om ni har gjort det, tumma upp videoklippet. Och prenumerera väldigt gärna om du är ny till kanalen så att du inte missar de senaste nyheterna på YouTube. Vi ses när vi ses. Peace.